Jag vill att föräldrar själv ska ha rätt att avgöra vad som är bäst för deras barn. Kristdemokraterna vill att kvinnor ska ha rätt till graviditetspeng. Alla barn ska ha rätt att ta del av kommunens stöd till barnomsorg. Och föräldrar ska fritt kunna välja barnomsorgsform. Läs mer om familjepolitik under mina frågor. Jag heter Lisa Maria Norlin och kandiderar till riksdagen.